för... Fy fan vad mycket töntar det finns här alltså. Jag, alltså... Ja. Nej men det är klart att folk får göra så i och för sig. Men... Är det mer här än på andra sidan? Jag blev faktiskt lite arg. Det var länge sedan. Men... Varför det? Ja, det var roligt. Ja. Skön kram. Ja, visst. Tack. Simo. Ja. Tycker du är grym. Tack så mycket. Tack. Ja, nu blir jag glad igen. Du blev lite arg på förra killen. Ja, nej men såna som ska vara så här... Det är så genomskinligt att de inte är såna egentligen. Det är så ouppfostrat. Hur matintresserad är du? Jätte matintresserad. Jag håller på med musik och mat. Det är mina två hobbies. Så att jättemycket. Jag älskar mat. Jag älskar mat. Vad säger du om matutbudet här, Timo? Det är faktiskt väldigt bra här. Det, problemet är att man alltid äter... Jag äter alldeles för sent här. Den där helgrillat vildsvin vill jag testa. För att det är frakt. Det är häftigt. Häftigt med vildsvin. Asterix och Obelix äter vildsvin. Det är viktigt att äta häftig mat på festival. Jag tror att de kommer ha väldigt god sås. Ska vi gå och smaka? Ja, jag tycker det. Vanlig Svenne Roni. Jävligt bra. Ja, den var jävligt god faktiskt. Bra viltsmak i den. En 8. Så att jag tänkte ge den en 9 innan jag åt det, men tyvärr. Om din musik skulle vara en maträtt, vad skulle den vara då? Kåldolmar. Varför det? För att det är både lyxigt och rejält. Och blir man glad av att äta det. Vad finns det för likheter mellan att göra musik och laga mat då? Otroligt mycket likheter. Mat är nästan bara en snabbare variant av att göra musik. För mig i alla fall. Jag gör dem av ungefär samma anledning. Att jag lägger ner kärlek i någonting som jag jobbar med och så... Och så bjuder jag folk på det och får tillbaka en massa kärlek. Ja, hej! Absolut! Tack! Tack! Vad gör du på kinden? Ja. Ha det så bra. Ha det bra! Hej då!